Slovenien eller? Är det det? Pip pip. Ta bort Sloveniens blipp också kanske. Ska in i Karavankatunneln. Tunneln. Karavankatunneln tror jag den heter. Karavankatunneln. 9 kilometer lång om jag inte har helt fel. Och så får vi byta dosa mitt i tunneln, för så kommer vi in i Österrike, då ska vi ha österrikiska dosan. Ja, då gör det. Inte än, men vi är inne i tunneln. Aha, inne i tunneln, måste det vara så noga? Nej, jag vet inte, vi kanske dubbeldimiterar tunneln, kanske, jag vet inte, men det är bättre också. Om man tar bort den? Eller debiterar den fortfarande? Någonting mer? Blimpar här inne också. 864. Karavanke. Håll andan nu då. Vi brukar ju alltid tävla om vem som kan hålla andan längst. Du fuskar ju bara. Nej, men vi försöker tävla om vi klarar av att hålla andan genom hela tunneln. Men den här är ju... Den klarar vi inte nära ens. Nej, den här tunneln var 7864 kilometer. Meter lång. Så den här tänker jag inte ens prova på att hålla andan. Har ni några roliga grejer som ni utmanar er själva med när ni åker på vägarna? Kommentera gärna och berätta. Det är fantastiska vägar vi har kört på.
undrar precis, vart för du mig? Det är serpentinvägar här också. Upp och ner och ner och upp och motorbromsa hit och dit och fina vyer. En personbil med oss. Vi får köpa en sån här Morello eller Concorde så vi kan ha med oss en liten personbil. Det ska bli lite lättare att köra kanske. En automat. Ja, då har GPS ytterligare eller Google visat oss fel. Alltså det måste vara att nätet hoppar ur eller kontakten på något sätt, för det här är helt sjukt. Nu körde vi fel, vad var det, 1,8 kilometer. Jag bara skulle kolla för skojs skull i min egen telefon och då visade den att vi var på helt fel väg. Så man får vara lite försiktig, inte lita blind på GPSen, utan man får vara lite vaken. Och jag är inte så vaken för jag filmar ju bara. Jag är en sån här, ingen kartläsare längre, för jag är en officiell filmare. Nej, jag skojar bara. Nej, men nu är vi på rätt väg i alla fall. Vi släppte in oss via en grind och nu då? Får vi ställa oss vad vi vill? Kanske kommer en till. Där uppe är en parkeringsplats till. Vi fick första plats vid entrén och enda som har levt för någon husbilsplats förhuvudtaget. Så det var skönt. Nu är vi här och ska köpa biljett. Det är så sjukt mycket människor. Så nu vill jag ha biljetten och springa in i parken. Man slipper det här sen. Precis när man kommer innan man kommer till kassorna här så är det en liten restaurang. Ska vi se här. Här är det lite glass och grejer. Hyfsade priser faktiskt, ungefär som i Slovenien. Var inte alls farligt. De hade lite mat och så också. Här går min vackra fru och filmar.
hon har snygg tröja på sig idag. Här börjar vi promenaden. Nina påstod att det var 1,5 kilometer och skulle ta 2 timmar. Men jag sa att vi sätter rekord. Vi kör den på 30 minuter. Hon ville inte det. Hon sa att vi kan ta snigelrekord. Vi kan gå den på 7 timmar. Går det bra älskling? Vi har gått de 20 första meterna. Jag vet inte om vi stannar på fel ställe, det är så sjukt mycket människor här. Det är häftigt. Mycket häftigt, ni hör ju forsen eller floden, bäcken, vad det nu är, dånar där nere. Fallet. Vänta på att Nina ska komma från trapporna innan vi ber oss neråt. Här borta kommer hon. Det är lite folk. Har vi jobbigt? Ja. Vi vilar lite här så dricker lite vatten och då kör vi sen neråt. En spiraltrappa ner. Runt, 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 runt. Och ner i avgrunden. Sanningen bakom alla fina bilder och allt man filmar är ju att det är fullt med folk. Ska vi vända? Slut.
förståeligt. Ja, det blir tidig säng idag för henne. Det är tidig säng för dig idag. Hopp, hopp. Nu har vi gått till slutet av fallet. Liechtenstein flamme eller något Lampi liknande. Något sånt. Och klart värt att se. Har man problem med ben och höften och sånt så kan man nog tänka sig om man ska gå den inte. Men helt klart värt det. Ja, det var värt pengarna. Vad kostar det? 280 spänn för två? Ja, 13 euro styck om du beställer på nätet. Köper du ticket så är det 14 euro styck. Ja. Att skilja en euro. Men det gick snabbare att komma in istället för att stå i kö och köpa. Ja. Helt klart. Nu är det dags för lite mat och leta upp en ställplats tror jag. Hopp, kör vi. Yes. Ja, vi har fått in vår mat. Mm. Wienerschnitzel med pommes. Vuxen. Och där har ni barnen, så det är lika mycket mat som det är, så jag förstår inte vad de menar. Fast jag har redan strött på massa peppar, så att jag tog barnportionen. Och den är nästan lika stor som vuxenportionen. Mm. Det skilde typ 2 euro. Så fick jag en liten godis. Smaklig måltid, älskling. Tack. Här var det en ställplats, väldigt fräsch, väldigt bra tömning, vatten, toalett. Luktade väldigt fräsch i toaletten när jag inte varit och kollat där. Väldigt många platser, hyfsat nära stan. Men vi tänkte vi skulle åka en sväng i alla fall till campingen och kolla läget där. Jag vet inte riktigt. Hmm. Ja, men det var en hyfsat bra ställplats i alla fall. Kan jag känna. I'm coming. Och restaurang och grejer här också. Och en liten pippifågel. Hej, pippifågeln. Hello, do you have a place for me? Yes. Are you here in Mobile or our camp again? What? I don't know what to call it. Automobile. Or caravan? No, caravan. Okay, so the 2 years old is for free. Do you need electricity? Yes, please. Do you have a dog? Är du inte med riktigt? Nej, jag är inte med riktigt. Jag förstår det. Det har varit varmt och du har fått köra. Du har gått i bergen och vattenfall. Och... det är mycket på en dag. Du håller alla sina bilar som rena. Vi har ju varit iväg 3 veckor. Det är inte konstigt om inte våran bil är så jätteren. De här kanske har varit iväg en dag. Nej. Åh, rakt fram i skugga. Här är en liten bord. Det såg ut som en sån här simbassäng.
Måste ju kolla in toaletterna. Badrummet. Går inte på toa här. Helt okej. Och här inne så var det toalett. Nej, vad sa jag? För toalett. Tvättmaskin och duschutrymme. Här är disk. Disk. Kostar alltså 5 euro att köra en maskin. Vad är det som är gratis? Upphittade grejer. Ja, där är poolen. Nu passar vi på att ta ett dopp. Det är inte mycket folk där. Barnsäker. Ja. Ja, då hoppar jag i. Prompt. Här mamma. Nu hittar vi hibiskusar. Rosa, lila och en jättestor hibiskus. Jalan kukka se sulle mamma. Är det skönt? Jag ska gå och filma foodtrucken igen bara. Så är det. Nu har vi hamnat på Camping Nordsam. Salzburg. Det har varit en väldigt varm dag idag. Som mest har vi haft 33 grader. Och jag bara väntar på att det ska bli lite kallare och att fotbollen ska börja. Det är la semifinal mellan Frankrike och Spanien idag. Så att får vi hoppas på att det inte kommer någon regn imorgon. De har pratat om att det ska göra det. För vi vill in och göra Salzburg, tänkte vi. Antingen med en cykel eller buss. Så att det är väldigt mycket svenskar här. Det finns nog 8-9 ekipage. Och de frågar mig varför är det så mycket svenskar nu här. Så sa jag att det är så dåligt väder i Sverige. Att... De flesta som kan åker iväg. Så jag hoppas att det är det. Så inte det är bara att alla råkar komma hit som körde idag. Så är det. Men vi säger godnatt. Från Camping Nordsam utanför Salzburg.